Välkommen in. Vi läser ifrån den Lila, En kurs i mirakler. Förra gången så avslutade vi mitt i en cameo. Vi läste de 30, vad det nu är, 32, 35 sista berättelserna där i slutet om Ellen och Bills liv. Vi har precis börjat på en cameo som heter The Shield Report och handlar om hur Helen ser en projektansökan om projektmedel för ett forskningsprojekt som ska hjälpa barn. Den är dåligt skriven av en kvinna som heter Ester. Och det Helen gör då är att hon skriver om den här projektmedelansökan utan att Ester vet om det. Och det här är ju ett mirakel som Helen själv hittar på. Och Jesus använder det för att undervisa henne i att han skulle kunna ha fixat de där projektpengarna, för han sitter i styrelsen för den organisationen som ger medlen. Och att Helen hade inte behövt göra det här, men hon gjorde det med goda avsikter. Och att miraklet kommer att utsträcka sig, så längre fram i tiden kommer Ester och ha glädje av att den här projektansökan skrevs om, att det lättar på Esters börda. Och med den goda intention som Helen hade så bidrar det i soningsarbetet. Så vi är mitt i den och läser, så jag delar skärm så vi ser vad som står samtidigt som jag läser. Då ska jag ta bort den där markeringen bara. Så. The reason why, jag börjar här. The reason why you found rewriting that so taxing was because you resented Esther's sin and thought she put you in a very unfair position. But no one can really do this to anybody. If you had known that you were really performing a miracle for the shield, for Esther, for yourself, and for me, you would have done it with real joy. In as much as you do it unto the least of these, my children. Det är från Matteus 25:40. Really ends with, you do it unto yourself and me. Tell Bill the reason why you came before me, as you did with Wally. Tell Bill the reason why you come before me, as you did with Wally, is because I do not need miracles for my own atonement. But I stand at the end in case you fail temporarily. Det här har vi nyss läst, vi som är med på morgonmötena. Vi har faktiskt precis just läst det här. Och eller det kanske var i ett annat sammanhang, det kanske är längre fram, det kanske är ibland ihop. Men i vilket fall så står exakt det här i kursen. Och det här gäller ju oss alla. Att vi behöver låta miraklerna komma igenom oss, för vi behöver effekten av miraklerna. Och Jesus står i slutet av den här raden av mirakelarbetare och bara fångar upp det som vi råkar missa, så vi får fler chanser helt enkelt. Han behöver dem inte, men vi behöver det. Vi behöver miraklerna. We probably assume that if this really was a miracle, then Helen must have been in an elevated and even transport state of mind while doing it. Here, however, we find out that in fact she felt resentful and drained, feeling that Esther had put her in a very unfair position. If Helen had only realized that no one can really do this to anybody,
she could have been free of this feeling. And if she had realized all who would be blessed by what she was doing, the shield, Esther, Helen herself, and even Jesus, she would have done it with joy. Det här kan jag verkligen känna igen mig i. Att jag tror att jag gör det här med egot medan det är överlämnat till helige ande. Och hur jag inte njuter till fullo i glädje av miraklet. För jag är rädd, jag tror att det är någonting som är fel, någonting som inte stämmer. Sen får jag se i efterhand. Jag har ett exempel där jag trodde att jag hade satt en för kraftfull gräns och bad verkligen i sinnet. Det var en hel grupp som var med. Så det var inför publik. Jag bad verkligen i sinnet. Helige ande, låt mig få gott göra det här. Jag måste få säga att det där blev fel. Vänta, säger helige ande, bara vänta. Och jag gör som jag blir tillsagd och sen får jag se hur miraklet spelar ut sig, hur folk öppnar upp och hur vi möts på ett helt annat sätt. Och den person som jag trodde att jag skulle be om ursäkt, hon kom faktiskt fram efteråt och kramade om mig och tackade för det hon hade upplevt. Så jag kan verkligen känna igen mig i Helens förhållningssätt här och hur med träning jag kan lita mer och mer till att när det är överlämnat så är det överlämnat och att miraklerna kommer och visar sig. I am always here to protect against assumption failure. That's a special pun for Bill. He is still under the impression that he needs special signs of love. Note also that the special language here is a combination of both yours and his. You two came together in my name. Assumption failure is most likely a takeoff on expectation failure, a psychological term for when your current mental model of reality leads to faulty expectations, given that it follows the statement, I stand at the end in case you fail temporarily. Assumption failure is probably a case where your judgmental assumption about others prevent us from offering them miracles, causing us to fail temporarily on the journey to God. Jesus says that his role is to make up for this, to cancel out the errors which human beings could not otherwise correct. This pun is yet another special sign of love for Bill, who was a gifted punster. As Jesus makes clear in a number of comments, he sees Bill as feeling chronically unworthy and on the outside. He therefore constantly takes care to give Bill special signs of love, as he does here with the pun, and to make sure he knows he is included, as he does here by using Bill's language and not just only Helen's. Question: are there any corrections you want me to make in this? Answer: yes. Change the word sin to absence of love. Sin is a man-made word with threat connections he made up himself. No real threat is involved anywhere. Just because nature abhors a vacuum, which is true enough, it does not follow that a vacuum is filled with hellfire. Nothing is gained by frightening yourself, and it is very destructive.
Miracles need freedom from fear. Part of their atonement value involves just that. The word atone really means undo. Jesus has been using the word sin without correcting its usual connotations. Now he introduces what will be the major theme in the course, that what we call sin is not at all what it seems. Rather than being a positive presence of evil, it's actually just an absence of love, just a vacuum. The response to it should therefore be love. For a vacuum of love naturally calls for being filled with love. To fill it with hellfire makes no sense. Jesus began calling the shield report a very good example of miracle principle 24. Now we are in a position to fully understand what he meant, and thus more fully understand the principle itself. The principle reads, miracles are part of an interlocking chain of forgiveness. And there was just such a chain involved in this event. Jesus implies that Helen rewriting the report did in fact secure the funding for the shield, and in the process protected the children it serves. It was the first link in the chain. This cancelled out the effects of Esther's act of not writing the report with sufficient care, thus undoing the pain this would have caused her. That was the second link. This also undid Helen's own past misdeeds, in which she had hated and hurt the children. That was the third link. And finally, it blessed Jesus himself, as he feels deeply identified with all the parties involved. That was the fourth link. Here, then, is exactly what the miracle principle was talking about, an interlocking chain of forgiveness, in which the miracle rolled through person after person, setting free everyone it touched. This not only clarifies miracles principle 24, it also clarifies miracles themselves. We often assume that a miracle, in the Course's sense, is found entirely in the mental state of an individual person. We believe that elevated state is what blesses this person, and any effect on others is strictly secondary or even irrelevant. This concrete example of a miracle, however, shows us a very different picture. In this example, the crucial thing is the effect the miracle has on the people that in that interlocking chain. What matters is that they are blessed. Helen's state of mind as she did the blessing was actually surprisingly negative, but it still contained the essential ingredient, the realization that she is her brother's keeper, and it was by acting as her brother's keeper that she herself became blessed. By keeping the children from harm, she wiped away her own dark past in which she had harmed them. By cancelling out Esther's sin, absence of love, she cancelled out her own past sin. Therefore, even though she rewrote the shield report with resentment, it was still a miracle. And if she had just appreciated that fact,
the resentment would have evaporated. Indeed, according to Jesus, if she had only been aware of the interlocking chain that would go forth from her act, if she had only known that, as she put it, she was really performing a miracle for the shield, for Esther, for yourself, and for me, she would have done it with real joy. Så vad upplever vi i den här historien? Jag känner att jag blir stärkt av den, därför att det betyder att intentionen eh, att att ge till heliga ande, till Jesus, att följa instruktioner, att vilja göra gott, att vi ändå hör. För Helen hörde ju, hon hörde kallet. Och även om hon gör det med irritation och vrede och vill skylla på Ester och sådana här saker, så funkar det. Alltså fatta vad mycket mirakler som ändå funkar. Det är så otroligt liten villighet som behövs från våran sida. Så för mig så stärker det både det och att faktiskt lyssna och även om det känns bakvänt och konstigt och som att jag går, i morse pratade vi om att det känns som man går verkligen emot strömmen och det gör ju det. Att ändå göra det. För att få se den här kedjan av förlåtelse som bara sprider sig. Jag fick verkligen se den på det där mötet när jag ville gott göra, men hörde bara vänta, inte än, säg ingenting, titta. Någon fler som vill reflektera någonting? Marie? Känslan jag fick det var att jag gör mycket förlåtelsearbete men jag gör det. Det är ingen glädje i det utan det är. Och likadant med det här med pengarna och kronofogden och Lars och familjen och alltihopa. Och någonstans så visste jag att det handlar inte om pengarna utan det handlar om att frigöra känslor och skuld. Men det här arbetet, jag gör ju inte det med glädje. Och då blir jag så, jag känner sån tacksamhet att det räcker med den lilla villigheten och att jag gör det jag gör. Och sen heligande Jesus tar hand om resten. Jag behöver liksom inte bekymra mig över det. Så att om det så bara är något litet så har det som de brukar säga, bakom kulisserna så händer så mycket mer än vad jag är medveten om och att ha tillit till den processen. Jag tänker också hur att till slut komma till det där sinnestillståndet i förlåtelsearbetet, hur att se att allting handlar om kärlek. Att se att allting är eh, ett enda stort uppvaknande för alla. Eh, ja, jag tycker det är, jag känner mig, vad ska man säga, nu hittar jag inte ordet för det, men jag känner någon, jag hittar inte ordet för det. Men det finns där är något ord för det. Kan Det det vara kommer hopp? kanske se. Ja, jag vet. Det är något gott bara. Det är någon, ja, det är bara jag behöver inte bekymra, jag behöver inte oroa mig, jag behöver inte. Bara gör din lilla del. Så Mm. jag har det hela, säger Ja. heligande Jesus. Och det känns, ja, det känns gott helt enkelt. Mm. Alla gör sitt jobb. Ja, Alla gör sitt jobb. Det ser inte ut som vi tror. Men alla gör verkligen sitt jobb. Men för mig är det otroligt hoppfullt. Jag känner hopp. Mm. ja, och just det här att jag är inte ensam utan Nej. det finns någon annan, någonting större som bara
har koll på den här frälsningsplanen. Mm. Jag behöver inte fundera ut. Jag kan bara liksom, det är någon form av tacksamhet. Mm. Vila. Ja, Mm. ja, tack. Tack Marie. Någon fler? Lotta? Ja, ehm, jag kan se hur jag trasslar till det med mirakler. Jag tror att jag gör så mycket fel så miraklerna kan inte komma fram. Jag måste bli bättre. Den känslan. Att jag gör inte rätt. Och jag såg liksom ursprungshistorien spela upp sig. Att jag har gjort fel mot Gud. Att det är det handlar om. Och det är så fint att prata om det här. Och att se att det spelar ingen roll. Miraklerna spelar ut sig ändå. Jag har inte jag skulle inte ens kunna stoppa miraklerna. Utan de sker ändå. Och det kände jag i den här texten. Där du delar med. Ja, tack. Tack Lotta. Jag har många gånger blivit så glad över att Helen är så i motstånd och bångstyr och vill inte. Just därför att miraklerna kommer ju igenom henne. Och Bill. Bill hade ju en annan approach där. Men att, jag menar, kan miraklerna komma genom dem så kan de komma genom mig också. Jag tänker att det är därför det är de som blev valda. Att det är många som kan känna igen sig i motståndet som de beskriver. De levde. Mm. Någon fler? Ja, då har vi en till cameo. Nej, Lena vill säga något. Nu ser jag din hand. Det syns kanske inte riktigt. Jo, nej, jag tänker också bara på det här med motståndet. Det har ju alltid, det har varit för mig så att när jag kommer i motstånd så blir jag arg liksom. Jag blir arg på mig själv. Och undrar varför jag är där och sådär. Men idag så, när jag kommer till motstånd så går jag igenom det. Jag liksom jag betraktar det och säger, ja, okej. Och så går jag och sätter mig i alla fall, eller vad det nu är jag ska göra. För jag kan ha motstånd till mer än det här. Jag kan ha motstånd till mycket. Men jag märker att jag idag inte är lika trilsk som jag varit tidigare. Och säger jag nej, då är det nej. Alltså, punkt slut. Där är jag inte längre, utan det är mer ödmjukt att ja, okej. Jag glider igenom det här så kör jag ändå. Så det är ju skönt att höra då att Helen också var lite trilsk på saker och ting. Tack. Tack Lena. Någon fler? Då tar vi och börjar på nästa cameo. Det är cameo nummer 6. Letting him take charge of Minutiae. Miracle Principle 25. Miracles depend on timing. Was originally guidance to Helen, in which Jesus told her that if she would let him guide her. Nej, tvärtom. Nu ska vi se. In which Jesus told her that if she would let him guide her, through the trivia of her life, he would save her a great deal of time, which she could then devote to its proper use, giving miracles. The specific bit of trivia in question was Helen's purchase of a winter coat. Ken Wapnick told the story in absence from Felicity. He said that Helen was accustomed to shopping in New York City's finer stores,
Yet Jesus told her to shop for the coat at Klein, a bargain store. Wapnick said, not only did Helen find exactly the coat she wanted, but the salesman who waited on her needed Helen's help very badly. He had a retarded child and was at loss with what to do, and Helen was able to be extremely helpful to him. Helen found this guidance quite threatening because in it Jesus asked to be let into a very personal part of her life, one that she hardly considered trivial, her shopping. Let's look closer at this guidance. Jesus begins by saying, if you need a coat, ask me where to find one. I know your taste well, and I also know where the coat is that you would eventually buy anyway. Then he explains what happened regarding the coat in a shopping process that he and Helen had clearly already gone through. If you do not like the coat afterwards, that is what would have happened anyway. I did not pick out the coat for you. You said you wanted something warm, inexpensive, and capable of taking rough wear. I told you could get a Borgonia, but I let you get a better one because the furrier needed you. Note, however, it is better in terms of the criteria you established. I could do this because you saw the coat more that way than in terms of a particular material. You thought of clients yourself a few days ago, and then you decided against it because Borgonia is fixed priced. Then you remembered a coat Grace once got there, and it was much cheaper and seemed pretty much the same, and asked yourself whether it was really right to be sold on a particular trade name through advertising. That opened your mind. Helen is obviously unhappy with the coat she got as a result of Jesus' guidance, but he explains that it was not only inexpensive, but better than the one he originally said she could get in terms of the criteria you established. Further, she was able to use her professional expertise to render valuable help to the salesman. How could she possibly object? The likely answer will come clear as we proceed. We can see her difficulty with the fur coat guidance in the pages of dictation that follow it. First, her resistance apparently distorted some dictation she took down. Jesus says the day after the distortion, the first part of what you wrote last night is right. Check it now. Corrected under advice. The second part was put in by you because you didn't like the first. It was an attempt to re-establish your own control over time. Remember, you cannot stand not knowing what time is. Jag stannar där därför att en del av oss, jag ska bara markera den där, en del av oss skriver med heligan och skriver dialoger. Och det här är väldigt vanligt i dialoger. Att när heligande eller Jesus kommer igenom med någonting som vi inte gillar så börjar vi skriva om det. Då kommer egot in och skriver om det. Och för mig känns det gott att samma sak hände med Helen. Och jag förstår att det hände för henne. Jag har varit med om det så många gånger och det är så lätt hänt. Och grejen är att bli uppmärksam på det. Grejen är inte att det inte ska hända. Det säger ju egot. Att det borde inte hända, du borde veta bättre, Anna. Och hur kunde det vara på det här sättet? Helen borde definitivt veta bättre. Nej.
Det är inte det som är grejen, utan grejen är att se när det händer. Så jag kan börja se skillnaden på vem är det som kommer igenom i dialogskrivandet här. Och det var ju det Helen fick lära sig. Det tog ju definitivt de första 5 kapitlerna, kanske till kapitel 9, innan hon hade kunnat bli helt ren och kunna särskilja det. Och sen krävdes det ju efterbearbetning också naturligtvis. Någon fler som vill dela på det temat innan vi går vidare? Marie? Inte kanske just skrivandet, men det jag noterat är att instrumentet, kroppen, den börjar förfinas. Så jag noterar mer och mer när heligande kommer igenom. Och det hände ju faktiskt när vi skrev, tror jag. Ja, när vi gjorde de där 3 övningarna. Och hur, när jag förstod att heligande kom igenom så var det var som att kanalen, att där var klumpar som inte var rena och hur de fick upplösas. Så jag noterade skillnaden mellan heligande och hur det upplöses, den här rädslan. Och faktiskt, när jag delade så noterade jag också när jag skriver med heligande hur när jag skriver så direkt märker jag egots eh, tvivel eller rädsla och hur det görs rent där och då i själva skrivandet. Det är en märklig, en ovanlig upplevelse, men jag noterar det är någonting som är på gång som håller på att hända. Och sen vet jag inte mer. Så jag får bara lämna det där. Men det är någonting som är på G i varje fall. Mm. Och det är nog precis det här som är på G, att du börjar särskilja. Spännande. Lotta har något. Ja, det här är ju jätteintressant. För jag har precis börjat skriva med heligande. Och jag kan definitivt se hur jag ibland försöker styra det. Men det intressanta är när jag försöker styra det åt ett håll och så märker jag hur heligande tar över till en helt annan gren än vad jag trodde från början. Så det blir aldrig som jag tänkt mig. Utan jag ställer en fråga till heligande eller ber. Och så tror jag att jag vet svaret. Men det blir alltid något helt annat. Och det ger alltid lättnad, har jag märkt. Så det ger alltid ett upplyftande. Det är aldrig liksom pekfinger eller så som jag själv kanske hade skrivit. Du borde eller du skulle eller sådär, va. Utan det handlar alltid om att bara se på ett annat sätt. Och att det ger ett upplyft liksom. Och det är inget pekfinger utan det är bara för att visa mig friheten. Och det tycker jag är så intressant, men jag ser absolut att vissa grejer är jag när jag skriver. Och det är inte kul. Det finns liksom det finns ingen must i det, om man säger. Det finns ingen näring i det. Det är bara så här, bla, bla, bla. Men när jag stiger tillbaka och verkligen liksom, okej, jag stiger tillbaka. För jag vill ju höra vad heligande har att säga. För jag vet att det är där näringen är. Det är det jag vill ha. Men jag är nybörjare på det här så det blir blandat. Och Helen var nybörjare när det här hände. Så det blev ju blandat.
Och det är så gott att det får vara så. Det får vara blandat så länge det är blandat, helt enkelt. Det är ingen fara. Det är gott. Men grejen är att se det. Grejen är att träna och se det. Någon fler? Då fortsätter vi. I am not intruding on your will, but I am trying to free it. Unfortunately, it is not clear what these first and second parts are. What is clear, though, is that Helen saw Jesus controlling her use of time as such an intrusion, that she then wrote something down that gave control back to her, not realizing that this part was from her own subconscious, not from Jesus. This same resistance then apparently triggered disturbing dreams once she went to bed. Helen writes, in the morning, I remembered two indistinct dreams which upset me very badly. We only get details about the first, in which someone tells her that I have done something very poorly and that he thought that they would have to let me go. But he promised me a perfectly fair investigation. You, Bill, were assuring me it would be all right, but I was by no means sure. Jesus then comments, do not get bogged down in those dreams of last night. They are reflections of old learning patterns and arose because you did not like what I said about leaving minutiae to me. Jag vet inte vad det betyder, jag ska se om jag kan lista ut det. A fingerprint as an impression left by the friction radius of the human finger. Okay. They merely illustrate your unwillingness to not get bogged down because you are afraid of the course. So don't use them that way. If you are tempted to do this, ask Bill to stop you. This course is about willingness, not unwillingness. Unwillingness has to be replaced by willingness, because willingness is part of readiness, without which learning cannot occur. Och vi ska stanna där. Jag ska markera så vi vet vart vi börjar nästa gång vi träffas. Och de här passagerna är ju så viktiga. Jag känner väl igen mig i att när jag säger nej, när jag går emot instruktioner så gör det ont. I det här fallet blev det mardrömmar för Helen. För mig så kan det absolut bli mardrömmar. Det kan bli ångest, det kan bli smärta, det kan bli att det blir som dimmig i huvudet och allting går bara trögt och blir fel och jag är i motstånd. Och det jag har lärt mig är att väldigt snabbt praktisera förlåtelsen när jag märker att det händer och börja lyssna in vägledningen och låta det komma igenom som ska komma igenom. Ibland så blir det bara för mycket. Jag får säga till heliga, men nu får du ta det lugnt, nu hinner jag inte med helt enkelt. Men jag har kommit till en platå i alla fall av att känna igen när jag gör motstånd. Och att jag vet att det är ingen idé. Det är verkligen ingen idé att göra motstånd. Utan det är bara jobbigt för mig. Det är bättre att okej, hur vill du använda med det? Låt oss gå in för att och låta dig komma igenom. Vad var det stod på slutet där nu då? Nej, jag kan inte göra så. Ska vi se. Jag måste dela för att se. Det var något mer jag ville dela på. Just det, villighet och att vara redo.
Att vi behöver både vara villiga och vara redo. Och att vara redo är att praktisera förlåtelsen. Det är så jag blir redo. Att jag släpper och säger visa mig. Det är så jag blir redo. Mm. Någon fler vill säga någonting om det? Det är som säger nej och får ont, man tror. Lotta har något. Jag känner också att det blir för mig blir det väldigt fysiskt och ångest. Och ibland känner jag att nu är det för mycket. Samtidigt så märker jag att jag vill inte bromsa någonting. Så jag är lite i konflikt där, märker jag. Det är för mycket, jag orkar inte. Men ändå vill jag inte bromsa det. Så där kan jag bli lite förvirrad. När ska jag säga till? Och när jag säger till så kanske det fortsätter ändå. Och så tänker jag, jaha, jag blir inte lyssnad på. Liksom. Ja. Jag vet inte om det känns igen. Ja, absolut. Jag hade det bara häromdagen. Det var verkligen så här, nu är det för mycket. Kan vi ta det lugnt? Och jag uttrycker det och sen frågar jag hur vill du använda mig nu? Och då har det varit lite lugnare. Mm. Så det är nog mera att fråga. Säga till när det är för mycket och fråga hur vill du använda mig nu? Mm. Gott. Innan vi berättar vad vi tar med oss ifrån dagens läsning så blir det ingenting nästa vecka. Men den 7 november läser vi igen. Så nästa gång är den 7 november. Vad har varit viktigt under den här läsningen? Vad tar du med dig? Någon som vill dela? Var det något som var intressant? Någonting som gav dig någonting? Något som stod ut? Marie? För mig är det här att Jesus är med mig hela tiden, hela tiden. Och jag kan tro en massa, jag kan ha ja. Och någonstans så känner jag något mjukt där, bara något skratt, något leende. Don't worry, be happy. Det är lite så. Jag känner det är redan klart. Frälsningsplanen är redan klar. Jag behöver inte fundera ut någonting eller ja, jag kan bara fortsätta vad jag håller på med. Och förlåtelsarbete. Så mycket förlåtelsarbete hela tiden. Och jag blir undervisad också hela tiden. Ja, ja, ja. Tack Marie. Pia? Att vi är ett, vi är så lika. Vi går igenom samma berg- och dalbana. Så ja, kul. Eller vad man ska säga. Intressant. Ja, Ja, tack. jag håller med. Det är så jag vet inte, reassuring. Vi är verkligen ett. Och allt är väl. Mm. Tusen tack hörni. Vi ses den 7 om du vill. 7 november klockan 6. I det här sammanhanget. Hej hej.